förstår inte du. Jag försökte göra någonting för dig här. Och så blir du sån där igen. Då? Ja, jag börjar faktiskt undra vem du är egentligen. Vad gör ju jag? Allt du ser med mig, det är... Hur är jag? Ja, jag blir så trött. Kan jag få tillbaks mina bilder? Du fattar verkligen inte. Men okej, det börjar ju bli intressant det här. Vad då för något? Ja, att du har så svårt att förstå.